Norra Sverige, beläget nära Nordkalottens hjärta. Ett område med milsvida barrskogar, vidsträckta och förrädiska myrmarker, breda och djupa älvar som skär genom dalgångarna. Ett glest befolkat område med begränsad infrastruktur och till stora delar ett väglöst land. En kall och ofta ogästvänlig plats där geografin och klimatet dikterar villkoren. Här finns efterfrågade naturtillgångar och andra stora strategiska värden som är av betydelse för Sverige, Europa och delar av världen. Det är här Norrbottensbrigaden försvarar Sverige. Och det är här, i det subarktiska skogsbältet, som vi är som allra bäst. Säkerhetsläget har kraftigt försämrats i vårt närområde. Och Försvarsmakten har av Sveriges regering fått i uppgift att stärka försvaret i norra Sverige. Försvarsmakten är därför under tillväxt. Armén ska växa mer än övriga försvarsgrenar. Och i armén ska ett regemente växa mer än övriga förband. Norrbottens regemente I-19 med Norrbottensbrigaden. Nordkalotten försvaras av NATO. Och i det långtgående svensk-finska försvarssamarbetet bygger vi ett operativt djup i norr. För att kunna verka här måste man också utbildas här. Det är därför Norrbottensbrigaden ska utbildas på plats i Boden. Kraftsamlingen i norr innebär att produktionen av flera krigsförband flyttas från södra till norra Sverige. I-19 ska utbilda, mobilisera och förrådställa hela brigaden i norr. Där vi försvarar ska vi också finnas 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året. I-19 får därmed en ledande roll i armén, med uppgiften att utbilda nästan en femtedel av arméns alla krigsförband. Norrbottensbrigaden leds av brigadchefen med stöd av staben. Brigadchefen har ett antal underställda bataljoner som ska lösa de stridsuppgifter brigaden ställs inför. För att brigadchefen ska kunna leda förfogar brigadstaben över ett sambandskompani och ett ledningskompani. Det är de som på kort tid upprättar ledningsplatser och yttäckande samband över långa och utmanande avstånd. Signalistkåren har djupa rötter i Boden och växer nu snabbt igen. Högre chefs ögon mot fienden består av brigadspaningskompaniet. Ett lättrörligt spaningsförband som verkar dolt på djupet av fiendens linje. En stor del av brigadens lägesbild bygger på underrättelser inhämtade av brigadspaningskompaniet. Underhållsbataljonen är brigadens främsta verktyg för att klara det bakre underhållet. Bataljonen ser till att allt från drivmedel och ammunition till förnödenheter når fronten.
Fältarbetstraditionen i Boden går långt tillbaka. Nu är en ingenjörbataljon tillbaka i brigadens egen regi. Fältarbeten och fördröjningsstrid i subarktisk klimat ställer särskilda krav och behöver därför utbildas även i norra Sverige. Försvaret av luftrummet från marken utgörs av luftvärnskompaniet. Även luftvärnsförmågan har gamla anor i norra Sverige och är nu tillbaka i Norrbotten. Operativa transporter av de mekaniserade förbanden är en förutsättning för att kunna agera snabbt och över stora ytor. För tungtransportkompaniet är varje sekund dyrbar. Med ögonen mot fienden kan spaningsförbanden leda in indirekt eld. Med hög precision och snabba grupperingstider är det artilleribataljonen från Bodens artilleriregemente A8 som fjärrbekämpar fienden på djupet. Norrbottensbrigadens slagkraftigaste manöverförband är de två pansarbataljonerna och den mekaniserade bataljonen. De är brigadens spjutspets vid en väpnad konflikt. Viktor Johan, ta Gustav Adam 13, slut. Kom. De jobbar efter devisen tempo, tryck, hårdhet. Och de är alltid främst. Alla avdrag från kommandosyren. Skickar ner. Ja, avsättning. Andra avgång! Framåt! På 10 månader gör vi vintersoldater av värnpliktiga från hela Sverige. Det här är vår landsände. Vi är bäst på strid i subarktisk miljö. Vi är låset i norr. Och vi ger aldrig upp. Det är vi som är Norrbottensbrigaden.